skulle kunna säga att fröken Larsson, hon borde väl pigga upp sig några kilo. Hon skulle kunna titta på nästa program till exempel, Rena Natta. Det är svarta, ni vet, som inte syns, men som syns där ändå. Som inte alls är Rena Natta, utan ett oerhört intressant och vänligt program som ni alla borde se på. Även om det nu inte syns. Så syns vi nästa vecka i Hemma hos Olsson igen. Hej, så länge. Det var ju du som satte den annonsen. Ja, men det kan ju inte lägga på mig, det var inte mitt fel. Men det var han som pratade i telefonen. Han trodde att det var en släppkärre. Men jag gjorde ändå rätt. Nej, men flickor. Nu är vi tysta och fina, för nu började alldeles strax sen. Hej och välkomna hem till Hemma hos Olsson. Idag är det, jag är sån idag, för nu har jag båda flickorna här hemma på en gång. Så, Angelica, vad såg du? Därför att Gunny borta där står ni på semester med en busschaufför. Och Angelica, såg du programmet förra veckan? Nej, det gjorde jag inte, för jag var på Naturhistoriska med mamma hela dagen. Var det skojigt? Ja, det var jätteroligt. Ja. Då har du chans att få titta på lite grann utav det nu, för vi ska nämligen repetera som vi brukar göra olika saker. Då tittar vi på tvn och så sätter vi på förra veckans program. Så. Ja, just det. Det var det. Pilot, sopa, en del som trodde. Ja, kommer damen, blå damen som skulle med nufsen. Jaha, som skulle. Vad var det här då? Kan titta på det. Jaha, där är väl jag själv. Alltså inte jag, utan han som har planet. Det var väl inte så himla dömt kört utav första gången. Ja, nu skulle den ut också. Det är konstigt. Det ska det visst, det ska det visst, det ska det visst. Titta själv ska du se. Vi träffade hålet tillbaka. Det tycker jag var ganska bra. Hon applåderade det från mig. Jaha, herrans kille. Det är faktiskt mycket svårare än att sjunga. Men jag tror nog att jag kan få huset att gunga. För så länge som... Jo då, kunde han verkligen. Och här var en liten kö som retade upp sig. Där kom jag i alla fall till sjukvården och blev... Läckra. Så de började sjunga det. Det är mina systrar som kommer där allihop. Ja, sen fick vi in ett olycksfall. Och jag tänkte det var lika bra att kasta mig på det. Vi hade ingen annan just då som... En liten kniv för mig. Men en stor kniv för mänskligheten. Ja, tycker jag gjorde rätt. För det var första gången som jag hade fot som fot och arm som arm. Och de sitter på samma ställe fast på olika håll. De går in här. Olsson, privatdetektiv, om jag kan vara till någon tjänst. Va? Har ni tagit henne till kidnappning? Angelica? Nu har ni nog tagit steget över huvudet ändå, herr Karlsson. Lösensumman 1 miljon pistoler. Jag har lite ont om kontanter just nu. Men... Vi kanske kan träffas och diskutera saken. Vadå? SJ? Transferbanan? Kommer jag. Men du, Karlsson. Kom ensam. Dags igen. Rensa upp i träsket. Ah!
Men pappa, sluta skrik! Stäng av kaffekokaren! Vad ska grannarna tro? De tror att vi slaktar grisar här hemma. Du lever! Men det är väl klart att jag lever. Jag trodde bara att du hade blivit överkörd av ett tåg eller något. Ja, det är ju väldigt roligt här hemma. Ja, tacken för att man ställer upp. Ställer upp? Alltså pappa, du blir konstigare för varje dag. Du måste hitta ett jobb och en ny fru så att det blir någon ordning på dig. Men jobb är inga problem. Och fruar, det ska vi inte ens tala om. Jo, det är precis vad vi ska göra det. För jag har fått ett jättefint svar på annonsen här. Vilken annons? Jag har annonserat efter en ny fru. Ja, men det var ju väldigt trevligt. Och ännu trevligare var ju att man fick vara med och bestämma om man var intresserad. Kan man få fråga hur man har blivit beskriven, eller är det lite för mycket kanske? Men det finns faktiskt ingen anledning att vara ironisk. Jag har lagt ner massor med tid och arbete på det här. Jag tror det var någonting sånt här. Påhittig, välkammad man i sina bästa år söker någon att ta hand om sig med. Svar till två som hoppas. Det var ju väldigt trevligt skrivet. Men nu är det bara det att jag vill inte ha någon här att dela mig med. Men pappa, man kan inte alltid stoppa huvudet i väggen. Du måste se klart. Du måste förstå att du måste ha någon som tar hand om dig. Men Therese, jag orkar snart inte med dig längre. Men gör inte det då. Kasta ut mig från Älvsborgsbron. Eller varför inte söra fast mig på den rälsen så kommer tåget och kör på mig. Barnsligt. Här har jag fått ett jättefint svar från en dam som jag tror passar dig. Så här skriver hon. Kära två som hoppas. Jag blev väldigt upphetsad av att läsa din intressanta och spännande annons. Äntligen, sa jag till mig själv. En man helt i min smak. Själv är jag liten och rund och god i samma ålder och räknar dagarna tills det kommer. Hjärtliga hälsningar. Karin Jonsson i Mantorp. PS. Vem är den andra? DS. Alltså, vad är det hon står och pratar om? Ta inte hit henne, Angelikan. Jag vill inte ha någon rund liten sak som stussar runt mellan väggarna här. Nej, men gör någonting själv då. Det är ju väldigt tacksamt att hjälpa dig. Men ryck upp dig. Sitt inte bara där. Du kan ju gå och söka ett jobb åtminstone. Kom den. Puberteten. Ja, ja. Någon gång ska den komma, så grisen. Hallå? Pappa, det här går inte. Va? Vadå? Vi kan inte ha det så här längre. Vi har ingen mat, vi kommer ju svälta ihjäl. Det var väl en himla tur att jag gömde den här burken under diskbänken förra julen. För att slippa äta upp den. Den sista frukosten som vi har kvar. Får vi väl arrangera någonting då? Någon olyckshändelse till exempel? Som att kasta ut mig från Älvsborgsbron så får ni ut livförsäkringen på mig. Det där funkar ju aldrig. Du klarar det ju. Ja, det är sant. Nej. Får jag svälta ihjäl då? Vad sa fröken Larsson då på arbetsmedlingen förresten? Hon sa att hon orkar inte med mig längre. Sa det när jag besökte henne på sjukhuset igår. Hon tyckte jag skulle vara borta ett tag. Så hon fick vila upp sig. Men pappa, starta eget istället. Pappa som har så mycket fina idéer och uppfinningar och prylar. Nah, det har jag väl inte. Jo, det har du. Nej, det har jag inte, spjuver. Jo, det vet väl att du har, pappa. Ja, det är klart. Eget. En egen firma. En fabrik. Som Volvo. Nej, men inte bilar. Bilar, det är luriga grejer. Men bussar. Bussar! Theresian, ett bussbolag. Ja, bussar, det är bra grejer. Resebyrå. Kurt Olssons buss och resor till utlandet. Så kan man ju åka med gratis själv också, så förenar man nyttan med nöjan. Så kan jag vara bussvärdinna. Alltså, nu
Det här blir stort. Nu känner jag det. Nu kommer det. Resor över hela världen. Bussresor över hela världen. Men pappa, vi måste nog annonsera. Just det. Det är rätt. Ta här, Theresia. Skriv här. Du, vad ska jag göra utan dig, va, gumman? Titta här, skriv du där. Ska vi se hur vi ska ställa annonsen. Kurt Olssons buss och resor. Till utlandet? Mm, ja. Mm. Nej. Inte till utlandet, inte till... Nej! Jo! Skriv, fast... Nej. Vänta nu. Kurt Olssons buss och... weekendresor. Nej! Två i. Weekendresor. Så, till utlandet. Allt ingår. Ja, när åker vi? Fredag. Ja, ska vi ha telefonnummer? Nej, det behövs inte. Det, de som kommer, de kommer. De som inte kommer, de får stanna hemma. Det gäller att komma först och mala så grisen malde räven. Mm. Så Höstsolsgatan 12, samling vid cykelstället på gården. Ja, så går du och ringer in den här annonsen, Theresian. Du är ju ganska bra på att just ringa in annonser, va? Spjuver. Nu går pappa och packar under tiden. Mm. Nej, men pappa, vänta! Har du tänkt på en sak? Vi har ju ingen buss. Just det. Det stämmer. Vi har ingen buss. Men det är inga problem. Då får vi skaffa en buss. Ta ledigt från skolan en dag så får du gå med till pappa och köpa sig en buss. Ja, men pappa, det har börjat en sån himla ny snygg kille i skolan idag som jag måste känna på lite. Men Theresian, skolan är väl inte viktig, den får väl vänta. Nu är det viktigare saker, bussar är viktigare än killar. Då är det när det är killar, när det är bussar som gäller. Men bussar och killar är ju inte samma sak. Ja, så inte det. Kom nu! Theresian, nu ska det skjutas buss! Hej barn! Nu ska ni bussresa, förstår ni? Men först ska vi åka cykel. Theresian, hoppa upp. Ja. Ja, men skynda dig då, lilla snoppan. Tjata. Är du klar, Theresian? Nu tänder vi! Och så det ser ut. Alisa, Isamika Kurt Olsson, baka från Hanaka, Main, Sovjeta. Kalla, Inaha, Innator. Ja, vi alla jobbar, Sakran, alla jobbar. Hej, hej, det var Kurt Olsson. Kurt Olssons buss och weekendresor, jag skulle behöva ha något att åka i. Jaha, du. Ja, vi har extra pris på tanks här idag. Jaså? Ja, men det ser väl så dömt ut. Nej, pappa. Vad då? Det skadar väl inte att titta? Titta, har vi ingen dött då? Vad kostar den? Vad har du för modeller? Ja, där har vi till exempel en ungersk modell. Den har stått i 5 miljoner. Idag kan vi sälja den för 3 och 4 till dig. Det är helrätt alltså. De är inte lite trånga för gruppresor, tror du? Nej. Jo, pappa, de är väldigt trånga och så är de inte larviga också. Men... En ubåt kanske? Ubåt är ju inte dömt. Det är ju ganska ovanligt med ubåtsresor. Just det. Vi har en väldigt fin ubåt här borta. Så? Ja. Theresian! Ja, här ska du se. Här har du något. Den här tycker jag var rolig. Nej. Det tror jag inte, vi är ubåtar. Ubåtar ska vi inte ha. Nej, hör du vad jag säger, Theresian? Inga ubåtar. Har du något annat som vi skulle kunna åka i en buss eller någonting sånt? Buss, ja. Jajamensan, det har vi här borta. Kom här så vi ser. Men vad är det med dig, Theresian? Har du blivit skotträdd efter skärmsmällningen du fick?
En bakklänning. Ja, här så du ser, här har du något som jag tror kommer att passa er. Du, precis en sån är det som vi alltid önskat oss. Varför, den är helt underbar, kan inte jag få måla om den? Jo, visst, det är klart du får måla den. Inte för lila bara, va? Du, nu är det himla bråttom för vi åker till utlandet på fredag. Kan vi ta med den nu? Ja, ja, men sen bara i får igång en så, varsågod. Christian, då lastar du på cykeln så går jag in och startar bussen. Edan är god Olsson. De säger till vem till Senoj. Нет, это ты дева, дочь. Ага, ну и спасибо. Вева ду, Терезиан! Men pappa, jag vevar och jag vevar och jag vevar, men det går ju inte! Betalningar då! Vi talar när vi kommer från utlandet! Förbannade göteborgare! Där! Pappa, hur går det med spisen? Jo, jo, visst nu, det är bra fart på den. Det är lite dåligt drag i den bara så att det... Hallå du! Bussen. Vi ska inte ha några rökta barn här, så iväg med er bara. Pappa, försök med spjället. Va? Spjället. Vilket spjäll? Öppna spjället. Spjället, det kunde du väl ha sagt med en gång, din spjuver. Ja, nu var det fart i spisen, sa grisen, kysste räven. Och ni, era små tottar, ska ni få varsin krona här. Här får du en där och här får du en så. Så ska ni gå och köpa pommack, en stor flaska med pommack så vi kan döpa i bussen. Och så springer ni iväg och hämtar pommack. Och ni andra barn, nu är det rökfritt, nu kan ni få komma in i bussen. Då kan ni väl komma in här i bussen, barn. Men tror ni lite försiktigt här? Titta vad fint här är. Kom in, ni kan hjälpa till mig. Ni skulle kunna hjälpa till mig och lägga de här mattorna. Kan ni lägga mattorna i baken i bussen? Ja, de ska vi inte ha för på kvällen när vi ska sova och hänga upp dem. Ta de här mattorna, barn, och lägg där. Så, vi kan förresten prova en matta. Ska vi bara ta och lyssna på lite stolar här så vi får ordet på det. Kan du hjälpa mig att hänga upp mattan här? Om du hänger dig där i den kroken så hänger jag mig i denna kroken. Ska vi se där, går det bra? Så fint! Barn! Jag ska provliga, kom! Jag ska provliga mig! Ska vi se, titta! Titta så fint! Pappa, vi kanske borde väga in alla våra passagerare innan de stiger ombord. Ja, det lilla näppsöna. Nej, nu får vi inte skämta till det. Nu har vi annat att göra. Nu måste vi döpa bussar. Ska bussen döpas? Nu ska vi döpa bussar. Kom nu, raj, daj, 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 daj. Och här är ju de små tofsarna. Vad bra, har ni hämtat pommack? Nu ska vi se här vad farbror Kurt tar i påsen. Här får du 10 öre för du har varit en så duktig tofs. Och här får du 10 öre för du har varit en så duktig tofs. Så tar jag pommacken så döper vi. Kom nu, barn, nu ska det döpas. Nu ska det döpas. Härmed döper jag dit. Vad ska den heta, Theresian? Mamma, såklart. Mamma i en buss, kan man inte hitta mamma? Jo, nej, men inte mamma, Gunn alltså. Ja, varför inte? Det finns ju vissa likheter. Härmed döper jag dig till Gunn. Hoppsan. Ja, men det var väl inte farligt, lilla Theresian. En flaska i huvudet har väl ingen dött av, va? Nu går vi upp och kammar till oss och så väntar vi på de lyckliga resenärerna. Kom nu. Hej, vad går han? Ska fara på turné och kan hamna lätt. Måste gå till Pakistan, Lejajki. Mera namn Mahatma Larsson här. Ja, Mahatma Larsson! Ja, måste gå Pakistan jana. Förlåt? Måste gå Pakistan jana. Ja, just det! Kurt Olsson, bussresor. Du har väldigt mycket bagage med dig, säger jag. Ja, det måste man ha. Ja, det måste man ha. Varsågod, ta en bra plats i bussen. Tack så mycket. Så tar Olsson resor hand om bagaget. Inga problem. Tack.
Bara gå in där. Barn, ni bär upp det här på taket på bussen, va? Så. Oj, nu kommer det fler. Vi lär inte sena. Vi var tvungna att byta skor på den stora. Och sen så såg vi pungrottan på diskbänken. Jo, nej, jag vet det. Ingen fara alls. Vi åker inte förrän alla blir fulla. Evelina, det måste vara någon fel alltså. Är det här verkligen Kurt Olssons buss- och weekendresor? Kan du ge dig upp och sätta dig och hoppa på? Nu tar jag hand om er. Eller ni tar hand om er. Jag tar hand om mig. Det är mycket att göra, det kommer fler. Nu börjar Johan bli kittlig. Välkommen till buss och resor. Varsågod. Tack. Här har du keep the change. Blås inga japaner. Som sagt, välkommen. Bussen. Tack ska du ha. Åh, vad fräckt. Bagaget. Du, lugna dig. Detta allt jag behöver, vet du. Nya kalsonger kostar inte många slott i. Innan vi går vidare. 10 000 kronor frågan. Finns det bar på denna bussen? Bar? Ja, alltså servering har vi i akten. Och det är bara att ta för sig. Allt ingår. Allt ingår. Och fy fan. Då blir han lite rör. Åh, fy fan. Allt ingår. Men detta kommer bli ett minne för livet. Ja, det hoppas vi på Olsson. Tackar jag får med om detta. Där är min dotter. Hon är bussvärdina. Baby. La cucaracha. La cucaracha. La cucaracha. Den som inga byxor har, han får gå till bussens bara. Vi ska bjuda i roligt detta. Och vilka trevliga färger. Ja, det är jättebra. Nu kommer den. Den du. Välkommen till Olsson-resor. Stig ombord. Alice. Ja. Marilyn Svensson. Ja, Olsson, kung, bussägare. Åkare. Ja, varsågod, jag kliver upp i bussen. Så, ska vi hjälpa till? Jag kan ta väskan så. Varsågod, jag går upp i bussen. Oj. Värdig, tack. Så. Jag lämtar damen. Den här bussen verkar ju oerhört trafikfarlig. Jag undrar, är de besiktigade överhuvudtaget? Och lufttrycket i däcken. Kan det här verkligen vara tillräckligt? God dag. Finns det några barn med på den här resan? Jag tål inte barn. Då får ni väl stanna hemma då, så åker vi. Får jag inte följa med nu heller? Jag kräver att få följa med. Små tofsarna, ni ser till att få upp resten av bagaget så vi kan komma iväg någon gång. Ja. Lyssning! Kan vi få lite tystnad? Lite tystnad och ordning i bussen! Lyssning och ordning här i bussen! Kan vi få lite tystnad och lite lyssning här i bussen? Det var inte färdigt tjattrande på ett år, va? Ja, men låt han stanna! Ge grabben en chans! Kom igen! Tack! Ja, Olssonbolagen ber att få hälsa er hjärtligt välkomna till denna resa. Tack! Tack! Om jag ska presentera mig själv så är jag guide, jag är chaufför och direktör i den här firman. Och göteborgare! Tack. God och glad! Min dotter Theresian här, hon är Hej! Min dotter Theresian här är bussvärdina och henne vänder ni er till om det skulle knipa på er. Min andra dotter Angelikan skulle varit med och lagat maten. Nu fick hon inte det för sin mamma, så maten får vi ordna på något annat sätt. Men som vi brukar säga, maten är väl inga problem, så sa grisen åt upp räven. Nu ska vi gå tillbaka till allvaret och jag vill bara fråga en sak. Är det någon här som har någonting att fråga? Jag vill veta när vi kommer fram. Dum fråga att ställa innan vi har åkt. Jag menar, vi kan väl inte veta när vi är framme innan vi har börjat? Ja, men här nere har vi redan börjat. Det är bra. Kör hårt och snälla för pissefall. Ja, då var det inga fler frågor, Theresian. Då gör du så att du delar ut de här sånghäftena som jag har klippt ihop. Och jag har nämligen skrivit lite sånger som vi ska sjunga när vi hänger läpp här i bussen. Dela ut dem så åker vi.
sted är livet fritt, ej trivs på.